Vad heter du? Daniel Dan Lind. Hur gammal är du? 30. Vad är ditt sociala tillstånd? Har du någon flickvän? Jag har en flickvän. Det har jag. Du har inga barn nu? Nej, inte än. Vad är din profession? Min profession? Nej, vad du jobbar med? Jag är motivationstalare. Föreläsare? Jag är ute och föreläser, ja. Hur länge har du gjort det? Ifrån och till sen 2011 har jag gjort det. Men det är senaste året som jag har börjat satsa helhjärtat på det på heltid. Är du introvert eller är du extrovert? Extrovert. Var du en buse när du var liten? Ja, det var jag. Har du svårt att sitta still? Ja, det hade jag. Mycket energi. Mycket energi. Vad vill du ha med den energin? Blir du missförstådd med den energin? Ja, lärarna sa ofta så att jag inte lyssnade på vad de sa. Jag hörde vad de sa, men jag lyssnade inte för att jag tänkte på annat just då. Och det var en av anledningarna till att redan i, jag ska börja i ettan, så fick jag gå om den klassen för att de tyckte att jag inte lyssnade på vad de sa, så jag fick om den klassen. Så du kände dig ofta missförstådd egentligen av lärarna? Att de tog inte in dig kanske riktigt i skolan? De fick inte undervisningen att låta intressant. Det var liksom, de körde sitt race och anpassade inte metoden efter mig då eller andra elever. Så det var, utmaningen var väl att få med oss att vara engagerade. Jag var inte så mycket engagerad, det var att sitta och lyssna. Ser du dig understimulerad i skolan? Hur menar du då? Att du inte fick din person eller fick kom i ett sammanhang i skolan. Det är inget jag har tänkt på innan faktiskt, men det var liksom bara sitta och lyssna på läraren och fråga inte liksom bara, vad tycker du? Vad tycker du hade varit roligt? Nej, för att i och med att du gjorde en resa när det här att inte känna sig hemma, kanske lite låg självkänsla, påverkade väldigt mycket till kanske bli lite värstingbarn. Hur är det våldsam också? Var du väldigt arg som barn? Det var jag. Det var mer om jag blev provocerad, om man var elak. Då blev jag ju arg och slogs. Så jag slogs ju en hel del under min barndom. Slogs både på gården och i skolan. Jag vet inte. Kände jag mig hotad så var det den lättaste utvägen att slåss. Och man fick någon slags respekt och uppmärksamhet när man slogs. För då fick man den här, okej, han ska man inte jävlas med. Så då var det den mentaliteten man växte upp med, att man måste alltid gå in med den hårda, kaxiga attityden. För annars så blir man överkörd. De lyssnar inte på dig. Det är därför du tog till knytnäven istället kanske. Du känner inte att du blir sedd. Ja. Hur känns det när du träffar ju Dallas då, som är en känd profil i Malmö. Och han vände ju faktiskt den här aggressiva sidan till att någonting du kunde använda dig av istället. Från, alltså den här ilskan. Hur lyckades han tämja den här tigern som var otämbar? Han såg mig. Som ingen annan hade gjort tidigare. Det var som han kunde se igenom mig. Och sättet han pratade med mig var liksom att bestämd, hård, men samtidigt så gav han en bättre självförtroende. Liksom att det är möjligt, du kan göra det här, du kan så mycket bättre. När jag blev avstängd från skolan så blev han arg. Så sa han, vad fan är det du håller på med, Daniel? Du kan inte hålla på så. Du är mycket bättre än så. Jag är besviken på dig. Och när han sa att jag är besviken på dig, då blev det liksom att, shit, varför bryr han sig så mycket om mig?
Så just det här att han trodde på mig och fick mig flera gånger att när jag skulle gå vissa matcher så tänkte jag, shit, han här kan jag aldrig slå. Och de boxarna var bättre än mig, men han fick mig att tro på att du kan ändå slå den här personen. Så han var väldigt duktig på att ge en bra självförtroende, självkänsla. Att han upprepar hela tiden, du är duktig, du är bra, du är bäst, det är möjligt. Fick du en fadersgestalt i honom? Ja, det fick jag. Han var ju en auktoritetspersonlighet, vad vi förstår på dig. Men han var också mycket kärlek. Alltså han både kunde berömma och kritisera kärleksfullt. Ja, precis. Varför fick han då lyssna? Hur påverkar det dig med det här att han både kunde, han kunde kritisera dig på ett sätt som ingen annan gjort? Som du lyssnade för första gången på någon vuxen egentligen. Vad var det som gjorde att han fick dig att börja känna kärlek till honom och få dig att lyssna och få dig att agera? Respekt. Jag fick väldigt stor respekt för honom redan väldigt tidigt. Jag respekterade Dallas för att han är en man med väldigt stor integritet. Det han säger, det lever han och det håller han. Så jag fick väldigt stor respekt för honom väldigt tidigt. Och att han har koll på saker. Så det var en person som jag ville ta råd ifrån. Vad var det som hände med din familj? Du behöver inte berätta direkt, men det var ju någonting som gjorde att ni faktiskt blev lite ovän med din familj och du. Vad var det som hände? Det var ett beslut som jag hade tagit som de inte kunde acceptera. Som gjorde då att de inte pratade med mig. Men ni är vänner idag? Idag är vi vänner. Vi har kommit varandra närmare än vad vi var innan. Vi hade ouppklarade saker. Speciellt jag och min pappa. Sen när det här hände och vi träffades och pratade så fick jag ju reda på saker som jag inte visste tidigare. Och även om man kanske inte håller med personen så förstår man varför personen har betett sig och varit som han har varit. En större förståelse. Så något negativt har för dig din pappa närmare sig idag? Du ser din pappa mer kärleksfullt idag? Ja, det gör jag. Har du fått tillbaka respekten för din pappa? Ja, det har jag. Har du ångrat det beslutet? Då kändes det som att jag gjorde det, men idag gör jag inte det faktiskt. Nej. För det har tagit mig dit jag är idag. På vilket sätt? Jag har fått lära känna sidor hos mig som jag inte trodde fanns. Och sen så har jag lyckats göra saker som jag inte hade gjort då. Som till exempel, jag har fått fart på mitt företag med föreläsningar. Och det har skapat en väldigt bra story när jag är ute och föreläser. Nu har jag något personligt att dela med mig utav när jag är ute och föreläser för andra. Och det visar sig att jag är inte den enda som har gått igenom de här sakerna, utan alla gör det någonstans i livet. Och att jag nu kan vara en person som hjälper de här personerna som är där just då. Eller kanske varnar dem när de väl kommer där att, att det är något bra. För oftast vill folk växa, man vill bli starkare. Men man kan inte göra det om man inte går igenom utmaningar. Och det är det som utvecklar den. Vilka sidor var det du hittade? Att jag måste själv vara nöjd med mitt liv. Jag måste älska mig själv. För om inte jag älskar mig själv, hur ska någon annan kunna älska mig? Att inte vara beroende av någon. Att först och främst kunna leva med sig själv. Och när man väl kan göra det, då kan man själv välja om man vill dela livet med någon annan. Men jag har ju sett hur du varit väldigt liten en gång som människa. Och hur du har växt. Hur har du med dig den styrkan du har fått från att varit så liten på grund av de saker som hände i ditt liv till det, den styrkan du har idag? Jag,
när jag var där så trodde jag aldrig att jag skulle resa mig. Jag kunde inte se att det kunde bli bättre. Jag tänkte att okej, nu är jag här och det kan inte bli bättre. Det jag har lärt mig är att oavsett var man hamnar, så länge man reser sig upp, så kommer man komma tillbaka, och oftast, eller nästan alltid, så blir det bättre än vad det var innan man hamnade på botten. För man kan säga att storleken av en person beroende på storleken av problemet som får dig ner på knä. Och det är inte förrän då man vet hur stark man är. För man brukar säga att det finns tre pelare som är viktiga i livet som vi behöver. Det är kärlek, pengar, hem. Har du det ena så kan du leva med de andra två. Men vad händer om du förlorar alla tre? När du inte har någonting och du är på botten. Det är inte förrän då du vet hur stark det är. Där har jag varit. Och nu vet jag hur stark jag är. Att jag kan ta mig upp trots att jag förlorat alla de här tre. Mm. Då var du som svagast. Och nu är du stark igen. Har du blivit ödmjukare sen det här hände? Det har jag. Jag tar inte saker för givet som jag gjorde tidigare. Tyvärr så är det så att ibland så måste man gå igenom tuffa saker för att lära sig att man inte ska ta saker för givet. Och nu när jag kollar tillbaka så är det vissa saker som jag har tagit för givet innan. Men nu uppskattar jag dem mer. Jag uppfattar dig som väldigt kaxig och macho. Men du säger att du har blivit mjuka. Hur är mjuka Daniel då? Men jag, för du visar inte den bilden. Ja, jag får höra oftast att jag liksom brukar vara kaxig och hård. Men jag kan faktiskt vara... jag är en person med väldigt mycket känslor. Mm. Och sen hur jag visar känslorna, det kan, kanske kan uppfattas som att jag kanske är arg eller... Det är mer att man är ledsen, man kanske är sårad över någonting och sen så visar man det på ett annat sätt. Mm. Och tycker jag någonting, då säger jag det. För innan kunde jag göra det utan att säga det. Mm. Hur upplever du den vinsten med att du är inkännande och lyssnande? Och att du känner mer som person? Hur uppfattar du din världsbild nu? Mycket klarare, mycket tydligare. För ofta så är man hela tiden beredd på vad man ska säga. Men om man liksom släpper på det och lyssnar istället, då får man reda på saker som man inte visste. Man får reda på mer saker om man lyssnar. Om man lyssnar in också, vad försöker personen säga. Jag uppfattar dig som en person som hela tiden vill skydda dig. Mm. Alltså som är beredd på nästan att kunna slå till. För du har det här att det är precis som du har fått skydda dig väldigt mycket tidigare. Så det känns precis som att du någonstans har ett försvar hela tiden. Yeah. När du lägger bort det försvaret, vem är du då? Då är jag en väldigt glad och kärleksfull person. Mm. Som blir glad av att göra andra glada. Det är som en adrenalinkick. Så gör man något för sig själv så håller det, man är glad kanske i någon timme. Men har man gjort någonting för någon annan så håller det ännu längre. Jag blir glad av att göra andra glada.